Paul, Paul McGrath! Fan vad skönt! Jag tog honom. Mycket bra gubbar! Fan vad härligt! Mycket bra! Underbart gubbar! Fan vad härligt! Vad är det då? Turken! Bra boy! Ja, vi har en otroligt fin kämparinsats idag, grabbar. Mycket som sitter på spel för, genom hela laget. Och ja, en grym match. Hey! Bra boy! Bra boy! Fy fan, ett lever för segern! Det lever hipp hipp! Bra! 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 Gästrikland har nyss vunnit mot Skåne här och är vidare till slutspel. Känslan? Det känns helt otroligt. Det är en fantastisk känsla. Efter att ha förlorat premiärmatchen där med 11-2, hur hämtar man sig från en sådan match? Det är bara att glömma det och ladda om till nästa match. Det är så det är. Och slutspelar nu. Hur ska ni ladda om och förbereda inför den matchen? Det är bara att fylla på med energi och försöka vila upp sig. Så är det bara på det igen. Får man höra ett segervål då? Ja då. Hela laget. Woohoo!